Cruise Captain. Okej, helikopter, helikopter. Fuck, jag tog inte helikopter. Jag tog helikopter men hoppade in. Vänta, va? Jag laddar så nu, vänta. Ja, just det. Säg till vilken du är med, Kina eller USA? Vad är du? Jag är USA. Okej. Jag är med. Oh my god, det är osynlig! Så att du är osynlig, eller hur? Du bara, jag är osynlig, jag är osynlig, kan det vara osynlig, det känns. Fuck, jag dog! Vem är du med? Ja, bra, du är med mig. Va? Squad. Jag kom, spana på mig om du vill, för jag är redan på en. Vad, det finns ett tis här. Ah, fuck, jag bytte team. Jävel. Bytt team. Eller lever. Men jag borde kunna. Lever du eller? Du ska byta team. Men du måste dö. Okej, reload, okej. Så. Men det är fullt, det är fullt. Sen? Det är fullt, det är fullt. Okej. Fy fan, vi får göra det sen. Jobbigt alltså. Det måste hända nu. Killed by cannibal. Like a little on fire. Simma, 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 simma. Djupt andetag, djupt andetag. Jag bara... Karaboy bara va? Va? Det där var du, Karin. Du bara, what the fuck is he doing? What the fuck? Eller hur, Karin? Nah. Du bara, what the fuck is he doing? Right, bitch, right? Biatch. Nope. Jag kommer få knife kill, bitch. Jag fick en knife kill. Fuck också. Byt team nu? Nej, jag kan inte. Du kan jag lever fortfarande. Åh, för jävligt. Vart är du någonstans? Jag är uppe i en byggnad. Titta när du där. Okej, nu kan du inte join. Byggnaden skakar, jag svär. Var det du som gick in i byggnaden precis? Ja. Abbo! Karin, du kommer inte tro vad som hände! Oh my god, det där var ju fett epic! Oh my god! Oh, fuck, det där var fel.